Projektet är nu inne i sin allra intensivaste fas med byggnationsarbeten längs hela sträckan men också mycket arbete i våra testlokaler där vi testar och provar den tekniska utrustningen så den fungerar som tänkt. Projektet genomförs i olika faser där vi har byggfasen som sen följs av en installation och testningsfas. Tittar man på byggfasen här så på tunnelsidan så har vi nu tagit ut 75% av allt berg. Det är ungefär 4,5 mil tunnel som är färdigsprängt. På de sträckorna så pågår nu markarbeten, vägbyggnad, inklädnad, allt det där som behöver göras efter att själva hålrummet är uttaget. Tittar man på trafikplatser så börjar det se färdigt ut men mycket arbete kvarstår. Sen kommer vi till installationsfasen där vi monterar och testar den tekniska utrustning som krävs för att vi ska få en säker och trygg anläggning. Vi börjar med att montera enskilda komponenter som sen testas i en allt större grad av komplexitet. I Kungens Kurva pågår arbeten i alla delar. Under våren gjorde vi flera trafikomläggningar och vi fortsätter betongarbetena med väggar, stödmurar och bullerskärmar. Nu i sommar blir det äntligen dags att öppna gång- och cykeltunneln mellan Skärholmen och Kungens Kurva. Nu har vi separerat gång- och cykelbanorna, vi har öppnat upp med bredare tunnlar, mycket belysning och ett stort ljusschakt för att det ska kännas ljust och tryggt att gå genom tunnlarna. Efter 5 intensiva år är allt bergarbete i tunnlarna mellan Skärholmen och Kungshatt slutfört. Nu fortsätter arbetet med att inreda tunneln och därefter inleds nästa fas med att installera tekniska system. Ombyggnaden av Ekerövägen mellan Nockeby och Tappström är igång längs hela sträckan. Arbetsområdet sträcker sig nu in i världsarvsområdet vid Drottningholm där förstärkningsarbeten pågår in till vägen. Det nya tunnelröret vid Lindö tunnel är utsprängt. Mycket arbete med bland annat tekniska installationer återstår innan det öppnas för trafik. Det nya tunnelröret för trafik mot Ekerö blir 2-filigt och 148 meter långt. Vid tillflykten har vi börjat spränga tunnelmynningarna för att ansluta Ekerövägen med tunnlarna i E4 Förbifart Stockholm. Och under jord spränger vi ut tunnlarna åt båda håll. Här i Vinsta jobbar vi på många fronter samtidigt och med olika typer av arbetsmoment parallellt. Vi utför grundläggningsarbeten, vi lägger om ledningar och vi gör betongarbeten. Vi har påbörjat byggandet av nya Bergslagsvägen som vi planerar för att kunna ta i drift 2023. Vi bygger betongtunnlar som kommer att ansluta Bergslagsvägen till våra huvudtunnlar på E4 Förbifart Stockholm. För att skapa en säker trafikmiljö för gång- och cykeltrafikanter så skiljer vi biltrafikanterna på Bergslagsvägen från gång- och cykeltrafikanterna genom 2 stycken gång- och cykelbroar. Den ena över Skattegårdsvägen och den andra över Bergslagsvägen. Vi bygger också en gång- och cykeltunnel under Bergslagsvägen i höjd med Johannelund. Tunnelarbetet söder om Vinsta mellan Hässelby och Mälaren fortsätter och för att minimera påverkan på omgivningen jobbar vi varsamt under jord och gör omsorgsfulla undersökningar ovan jord. I den norra delen av tunnlarna mellan Vinsta och Hjulsta är snart allt berg utsprängt och under våren blev det genomslag, det vill säga en öppning från tunnlarna ut mot trafikplats Hjulsta. I södra delen av trafikplats Hjulsta pågår gjutningen av betongtunnlarna för fullt. Efter ett uppehåll under den sena men kalla vintern fortsätter arbetet med att gjuta klart huvudbroarnas kantbalkar. Under våren startade arbetet med att ansluta ramperna till cirkulationsplatsen i Hjulsta trafikplats. I norra trafikplats Hjulsta börjar de stora betongarbetena bli klara. De sista betongtunneldelarna göts under våren. Återfyllningsarbetet kring tunnlarna pågår. Inuti tunnlarna har vi gått in i en ny fas och påbörjat mark- och ledningsarbeten. I bergtunneln som går mellan trafikplats Hjulsta och trafikplats Akalla är det inte långt kvar tills tunneln är helt utsprängd. Sedan kan arbetet med att gjuta ihop bergtunneln med betongtunneln på Hjulsta-sidan fortsätta. I trafikplats Akalla pågår återställningsarbeten och vi jobbar med mark och VA kring Hanstavägen. Här i Akalla börjar byggarbetarna komma mot sitt slut och installationsfasen tar vid.
Det betyder att vi börjar installera sånt som fläktar, ventilation, signaler. När det jobbet är klart här uppe i Akalla så kommer det successivt sedan att flyttas och fortsätta längs hela vägsträckan så att vi får en säker och trygg anläggning som vi så småningom kan öppna för trafik. Knistaporten är nu öppen för gång- och cykeltrafikanter. Vi beräknar att kunna öppna för alla trafikslag till sommaren då vi är klara med berörda VA- och betongarbeten. Under försommaren genomförs stora trafikomläggningar i Häggvik. Vi flyttar vägen i 3 etapper för att kunna utföra alla arbeten utan att störa framkomligheten på E4.